Ja, men hur läget som Aspin och Sampe, och välkomna ska ni vara till en väldigt annorlunda video på min kanal idag. Idag hade jag faktiskt tänkt att bjuda på en liten chest workout video idag. När jag och några polare kör på gymmet Stockholm, och det är första gången vi gymmar där, och ja, det är faktiskt ett riktigt, riktigt grymt gym. Ja, jag har faktiskt fått väldigt många kommentarer att jag ska göra gymvideos när jag liksom, ja, gymmar helt enkelt, för att många vill se det. Så ja, i den här videon tränar jag och min kompis bröst, och ja, vi filmade liksom när vi kör helt enkelt. Och jag kommer liksom säga vilka övningar vi kör, och sen kommer jag sätta lite musik, så jag kommer inte kommentera liksom hela klippet. Och jag bara säger att jag är liksom verkligen inget proffs på det någonting. Jag har gymmat ett år, så ja, jag är liksom inte bäst på det här, om jag säger så. Strunt samma, om ni vill se fler gymvideos så är det bara att tumma upp videon, likea videon, så vet jag helt enkelt. Annars så sätter vi igång. Okej, så första övningen vi kör, så kör vi helt enkelt hantelpress eller dumbbellpress, vad ni vill säga. Ja, och vi kör ungefär 5-6 sets. Vi börjar, ja, först börjar med lite uppvärmning, väldigt lätt vikt. Men sen går över direkt till ganska tungt. Här kör jag med 32 kilos hantlarna, tror jag det är. Och sen kör jag 32 igen, och sen 30. Och sen går jag ner helt enkelt. Jag kommer inte filma alla sets, bara så ni vet. Jag filmar kanske 2-3 sets av varje övning ifall ni undrar. Så ja, det var första övningen. Okej, så den andra övningen vi går över till då är snedhantelpress. Det är liksom samma sak, fast vi bara, ja, höjer bänken liksom ett snäpp. Eller ett snäpp in och ett snäpp. Så den är liksom sned nu, bänken. Och ja, nu kör vi mycket upper chest, alltså övre bröst liksom. Det är väldigt mycket övre bröst när man kör den övningen, så ja, den är väldigt bra för det. Så vi kör väl en 5 sets här också, tror jag. Och samma här, vi börjar tungt eftersom det är då man har liksom mest kraft, om man ska säga. Så ja. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you... Okej, så den tredje övningen kör heter wide chest press, och ja, då fokuserar vi mycket på lower chest, alltså nedre bröst. Väldigt, väldigt bra maskin. Jag har inte den på mitt gym i vanliga fall, men det här gymmet hade den, så vi passar på att köra den. Så ja, här kör vi faktiskt 5-6 sets. Sista setet är drop set. Och för er som inte vet vad drop set är, det är när man kör den vikten man först pallar, och sen droppar man bara liksom vikten lägre och lägre ner utan att vila någonting emellan. Och du kommer verkligen känna hur liksom painar verkligen din chest. Det kan vara vilken muskel som helst, men ja. Men ja, dropset är faktiskt riktigt, riktigt bra, så jag rekommenderar det verkligen starkt liksom.
Och den som sista övningen vi kör är cable flies, vilket är min helt klart favoritövning till bröst då. Och man verkligen känner hur det verkligen drar åt i bröstet. Och det här är en riktigt, riktigt bra övning. Jag rekommenderar den väldigt starkt. Och vi kör ovanifrån liksom. Ni ser att vi har dragit upp själva cabeln hela vägen upp. Man kan ha i mitten, man kan ha längst ner också. Jag tycker det är bäst och skönast att ha högst upp. Men ibland brukar jag variera och köra nerifrån också. Och i mitten. Men idag kör vi bara ovanifrån. Och det är det vi kör helt enkelt. Sådär gott folk, det var allt för våran chest workout. Och ja, jag hoppas ni tyckte om den. Och om ni gillar videon så glöm inte att visa det genom att gilla videon helt enkelt. Och ja, ni kan gärna prenumerera på kanalen om ni är nya, så missar ni inga videos i framtiden. Och det var allt för mig. Så vi ses i nästa video. Ha det bra och hej då.